Hej, god morgon och tack för att ni har kommit hit. Jag har sett fram emot den här dagen och gläds åt att vara i Småland. Jättehärligt. Kronprinsessan har talat om Husby bruk. Ja. Där fanns ju då tre systrar Stevens. Och en av systrarna, då donerade hon en bokskog till staten som var väldigt fin. Och det är nu hjärtat i nationalparken. Och det var redan 1955. Det var en kvinna som var lite grundaren till nationalparken. Fint med nationalparken är ju att den innehåller både det här lite kargare landskapet som vi har sett nu, som är lite mer norrländsk. Men sen rör vi oss här över tiden fram till ädellövskogen som är mer sydsvensk. Det finns en väldig spännvidd från det steniga, magra barrskogen till ädellövskogen. Vad vore Sverige utan den här arten? Det är många arter som är helt beroende av blåbär. Och då är det ju bra om vi har skogar där blåbäret kan komma tillbaka mellan successionerna. För man kan ju fråga sig om det finns bin i skogen, och det gör det. Vi har ett särskilt blåbärsbi som vi har hovat in här och sett i vår också. Man ska inte bara tänka på de ovanliga arterna, utan även de som är, vi kallar dem för nyckelarter, alltså att de har sån jättestor betydelse för så många andra arter. Så blåbäret, som vi själva också tycker så mycket om, det är viktigt för många djur. Fiskljuset! Det är bara lommen vi ska ta. Vad roligt, det är mycket större än vad jag trodde. Idag är det en speciell dag. För idag får Sverige sin 30:e nationalpark här vid Åsnen. Och det känns både viktigt, roligt och högtidligt att få vara på plats här tillsammans med er just idag. Att vandra under trädkronor som är flera hundra år gamla, det är en väldigt speciell upplevelse. Och det gör mig verkligen ödmjuk. Tänk så länge den här skogen har stått här innan vi kom. Och tänk vad länge den kan leva kvar om vi tar hand om den. Det är min förhoppning att ni får en fantastisk dag i det här vackra och varma vädret. Och verkligen njuter av den här vackra naturen. Och att ni tar den chansen om och om igen.